Idag befinner vi oss i Vällingby centrum. Det är onsdagen den 2 juli år 2014. Vi ska kolla in folkhimlet under några minuter. Så kommer han förstå. Klockan är strax stopp. Thank you.
trevligt ut. Jaha, det här var några minuter från vardagslivet i Vällingby centrum. Klockan är strax 12. Vi är mest pensionär ute. Idag är den 2 juli onsdag. Första onsdagen i juli månad år 2014. Och det här är huvudgatan i Vällingby centrum. Vi har ett glastak för oss. Nej, just det. Klart slut.